Ja, det är bara hissa nu. Ska jag hissa upp den? Jajamän. Ja, det var härifrån. Vänta. Var det på framsidan? Ja, här någonstans. Jag tror det är någon tätning här som har... Här kanske det är. Var det sprutor? Jag tror det är inte gjorde. Jag tror det är packningen. Ja, hej då. För det är inte hårdtråd här? Nej, det är förmodligen här tror jag. Ja. Det där ser ut att vara... Ja, det är blötaste. Jag är redan på andra sidan, alltså det är blött. Det är liksom lite fuktigt här i. Ja, men det är för att det här nog ligger oljan också. För det var här uppe från det här... Ja. Såg det ut som var det farligt. Så. Alright, I can explain what's going on. We have moved this engine from another storage place, and when we took the engine to the garage here, we found out it was a big leakage, and we couldn't really see where it came from, but I think it's from the ceiling over here. It was like a big leakage, and you can see there's a pile of oil where we put something to collect it up with. So what we will do now, we will take this bottom off and put it back on with a new sealing. And you can see here is a lot of bolts that are connected, so size looks like it's number 10, so we just unscrew it and check. Right. Okay, but this one for the oil filter or something, I don't know what to say in English, is kind of coagulated, so I think better we have a look in the bearings also in this engine before we put it back together. And good thing we didn't find anything in the oil anyway, so maybe an easy fix, I don't know. All right. Kolla här. Ända här har han skrivit olja. Kolla. Jag ser inte att den är tät. Kolla här. Om vi snurrar på. Där har han. Ser du? Tätarna är längst under. Han är som suger in lite. Ja. Ser du? Det är någonting. Ja, men det är fullt med sånt här skit. I silen. Det är som koagulerad olja. Vet du vad det är för någonting? Ja. Det här är inte metall. Nej, det är typ packningsmassa. Ja, det är någon som har använt för mycket packning. Och det problemet är att om man använder för mycket packning, då kan du skära upp den. Ja, kolla hur tragiskt ut. Ja. Ja.